Det finns djup i Herrens godhet och dess gränser ingen ser. Det finns värme i hans omslut mer än någon frihet ger. Det finns underbar förlossning i det blod som göds en gång. Det finns glädje bortom graven och en framtid full av sång. Det finns nåd för nya världar, mycket större än den här. Nya skapelser och tider, nåd för allt som blir och är. Det finns underbar förlossning i det blod som gömts en gång. Det finns glädje bortom graven och en framtid full av sång. Gud för uppbrott och förvandling, lär oss glömma bort vårt jag. Driv oss ut att bygga broar till en okänd morgondag. Det finns en gång. Det finns glädje bortom graven och en framtid full av sång. Det finns underbar förlossning i det blod som göds en gång. Det finns glädje bortom graven och en framtid full av sång. Hej och välkommen till denna gudstjänst, denna söndag förmiddag. Var med och tillbe Herren den här förmiddagen. Var med och be, fråga Herren vad han vill säga till just dig den här förmiddagen. För jag tror att han vill tala till dig den här förmiddagen. Helen ska predika för oss, Helen Berg. Och vi ska få sjunga Herrens lov. Jag kommer sjunga en solosång också. Jesus, jag tackar dig för den här förmiddagen. Nu ber jag för oss var och en, Herre. Kom med din närhet över oss. Kom med din heliga ande över oss. Tala till oss den här förmiddagen. Och gör oss förvandlade i din närhet. Tack att du är så god. Jag ber att du ska vara med Helena. Hon ska tala ditt ord. Jag ber att du ska förmedla ditt ord genom det hon säger. Jag ber om det, Herre. Låt oss få höra din stämma den här förmiddagen. Och låt oss bli förvandlade av det vi hör. Tack Jesus för din nåd. Amen. En av de artister som jag har lyssnat på mycket i, framförallt min tonårstid, hette Carmen. Och under veckan så fick vi beskedet att han har fått flytta hem till Herren. Men han har betytt mycket, hans sånger har betytt mycket för mig i många av dem. Jag tänkte jag skulle sjunga en av dem. Jesus healed the blind man, made him see, cast demons out the man from Gadarene. He cleansed the lepers too, he made the lame brand new. Who put your hope back in a hopeless life? I testify to you, I've been delivered. The hold the devil had on me, he ain't got no more. I've been delivered, I've been delivered. I've been delivered by the hand of the Lord. He saved this man, I know this close from death. He gave a boy with asthma back his breath. Best miracle to see is when from sin he sets you free. Cause you know when he sets you free, you know you're free indeed. I've been delivered, I've been delivered. The hold the devil had on me, he ain't got no more. I've been delivered, I've been delivered. I've been delivered out by the hand of the Lord. I've been delivered.
more. I've been delivered. I've been delivered. I've been delivered. I am lost. I've been delivered by the cross. I've been delivered by the hand. I've been delivered by the name of the Lord. Jag tackar dig Jesus för att du är med mig just nu. Hjälp mig att få fram det som du vill att jag ska säga idag. Helige Ande, led. Låt det flöda genom mig, Herre. Jag behöver din hjälp. I Jesu namn. Amen. Förra gången jag talade så talade jag om korset och vad Jesus hade gjort på korset. En del av det han har gjort på korset. Idag kommer jag att tala om församlingen. I Frälsningsarmén så kallar vi det för kåren, men jag kommer idag att använda ordet församling eftersom det församling är det ord som man använder eller som står i Bibeln. Men du kan tänka kår om du vill. Och det här handlar lite grann om hur Gud vill bygga. Och jag ska börja och läsa ur Matteus 16 och 15-18. Det är Petrus som finns i närheten av Jesus. Det finns fler lärjungar. De befinner sig i Caesarea Filippi när det här uttalas. Matteus 16, 15-18. Då frågar han dem: vem säger ni att jag är? Simon Petrus svarade: du är Messias, den levande Gudens son. Du är lycklig, Simon, Jonas son, sa Jesus. För min fader i himlen och inte någon människa av kött och blod har visat detta för dig. Jag säger dig att du är Petrus, och på den klippan ska jag bygga min församling. Inte ens dödsrikets portar ska kunna besegra den. Och jag ska ta upp några olika ord från det här och sen kommer jag också ta andra bibelord. Du får höra helt enkelt. Men det första jag tänker ta upp här, det är vad Jesus säger. Han säger min församling. Församlingen, den tillhör Jesus. Vi kan tala om vår församling och deras församling och den församlingen där. Men vi får aldrig glömma att varenda församling som finns, som älskar Jesus, är tillhör Jesus. I Efesierbrevet 1:22-23 säger: allt lade han under hans fötter, och honom som är huvud över allting gav han åt församlingen, som är hans kropp. Vi är alltså hela den universella församlingen. Alla kristna i världen är hans kropp. Och de lokala församlingarna, det är olika lemmar i kroppen, samtidigt som vi också är olika lemmar i vår församling, i vår kår, var och en. Och även om vi inte alltid håller med om allting med alla andra kristna, så är vi ändå, vi har huvudet, det är Kristus, och vi får vara hans kropp. Och Jesus, han sa att det här, jag ska bygga min församling. Och sen var det en sak till där jag tänkte på det. Han sa: ska jag bygga?
Han sa inte att vi skulle få fria händer och göra precis som vi ville när vi skulle bygga en församling. Däremot så kommer han att använda oss var och en som sina redskap, precis på de ställen som han vill ha oss på. Tummen där tummen ska vara och pekfingret där pekfingret ska vara och örat där örat ska vara och så vidare. Men det ska göras på det sätt som han har tänkt. I Efesierbrevet 2 och 20 står det: ni är byggda på apostlarna och profeternas grund med Kristus Jesus själv som hörnsten. Det är i honom som hela huset fogas samman så att det byggs upp till ett heligt tempel i Herren. I honom fogas också ni samman till en boning åt Gud i anden. Jag går tillbaka lite. Vi har med detta, hur vi fogar samman. Men vi ska gå tillbaka lite grann. För i det här bibelordet så säger Jesus här innan också: du är Petrus och på denna klippa ska jag bygga min församling. Och jag vet att det här ordet, denna klippa, det finns lite olika tankar om vad det egentligen han menade. Det finns någon del som säger att det är just på Petrus. Att det var just Petrus som skulle vara grunden. Det tror inte jag. Utan jag tror att det kan finnas två delar i den här. Men en del är att det syftar tillbaka på versen innan. Där Jesus konstaterar att Petrus har fått en uppenbarelse om vem han är. Det är alltså inte på Petrus som Jesus ska bygga sin församling. Utan på uppenbarelsen om Jesus. Vi har ju redan konstaterat att Jesus använder människor för att bygga församlingen. Han ger dem uppenbarelse hur han vill ha det byggt. Och om vi går till Gamla testamentet och tänker när de befann sig i öknen och de skulle bygga tabernaklet. Så var det inte så att Gud sa till Mose: nu ska du bygga tabernakel, gör som du vill. Bara det blir tabernakel. Nej, han var väldigt specifik. Han kommer väldigt detaljerade instruktioner på hur det skulle göras. Det fanns liksom inget utrymme för tyckande, utan det var liksom, ja, det fanns och han hade ju en speciell plan med det också för att det skulle visa olika delar. Och det kanske jag tänker mig att det kan finnas den delen också. Gud vill bygga sin församling därför att han vill visa sin kärlek. Han vill visa allt som finns i honom. Han ger oss en uppenbarelse om vem han är. Jesus Kristus, Messias. Han som tog all vår synd på korset och uppstod igen på tredje dagen. Han som ska komma igen en dag. Det är honom vi bygger vår församling på. Och jag tänker lite grann på det här. När jag funderade här innan på, så kom jag att tänka på när mina barn var små. Speciellt min son. Han älskade att bygga de här olika sorters Lego-gubbar, Lego-robotar. Och de fanns ju ofta man kunde köpa i någon liten ask eller någon sån här liten låda. Ja. Och de skulle ju kunna gjort så att skaparen av det skulle helt enkelt kunna liksom ha sålt dem där. Och sen så har de sagt: bygg som du vill. Men jag är ganska övertygad om att när min son var 6 år att han inte hade lyckats bygga precis som skaparen hade tänkt. Om han bara hade fått alla bitarna liggande. Men det som alltid fanns med, det var att det fanns en beskrivning på hur han skulle göra. Först gör den delen för att sen kunna göra den delen. För att sen kunna göra den delen. Och så småningom så hade han en färdig legogubbe som han lekte med. Då fanns alla bitarna förhoppningsvis med. Ingen var borta och det var ingen över. Jag tror det är liknande när vi bygger församling. Jag har ett hus här jag hittade nere i källaren som någon har byggt. Den som tittar noga ser att husbygget är inte klart. Det kan se ut som att det finns en grund och det finns liksom väggar och en dörr och lite fönster. Men här finns möjlighet till att bygga vidare och göra fler våningar och hitta på mer saker. Det är inte färdigt. Vår
vår församling ska bygga på klippan Jesus Kristus, den levande Gudens son. Och vi ska göra det på det sätt som Gud vill. Och jag tänker att när man tänker på olika församlingar så tänker jag att en församling kanske Gud säger till bygg på det här sättet. En annan församling säger han till bygg på det här sättet. Grunden är densamma, det är Jesus Kristus. Uppenbarelsen om vem han är och allt han har gjort för oss. Men sen kan det se olika ut. I olika områden, därför att Jesus vet att för att bygga det här i Brynäs så behöver ni bygga så här för att nå ut. Jesus sa på denna klippa. Och han säger då, det här grekiska Petros, så betyder faktiskt inte klippa. Det betyder del av klippa. Petra betyder klippa. Och det kommer sen senare orden. Så egentligen så är det så att Jesus säger så här. Du är Petrus, en del av en klippa. Och på denna klippan, som är jag själv, alltså Jesus, ska jag bygga min församling. Petrus är en del av klippan. Precis som du och jag får vara en del av klippan när han bygger sin församling idag. Och sen är det så här, att när Jesus bygger en församling så är det ju faktiskt precis som han sa här innan, att dödsrikets portar ska inte kunna besegra den. Helvetets portar, står det i vissa översättningar, ska inte få makt över den. Jesus bygger en stark och segrande församling. När han får vara med och tala om hur vi ska göra i våra liv, i olika delar i vår församling, då blir församlingen en stark församling, en segrande församling som inte besegras av fienden, även om fienden alltid, så länge vi finns kvar här på jorden, kommer att göra allt den kan för att förvilla oss och förstöra för oss och sända det ena och det andra mot oss. Men det är fortfarande så att Jesus har vunnit en evig seger. Det är inte våra mänskliga idéer och våra önskningar som kommer att övervinna fienden, utan det är vad han säger som kommer att övervinna fienden. Och det står också i Bibeln här att vi ska vara huvud och inte svans som församling. I 5 Mosebok 28:13 kan vi läsa: Herren ska göra dig till huvud och inte till svans. Du ska endast vara över och aldrig vara under om du lyssnar till Herrens, din Guds bud som jag idag ger dig för att du ska hålla och följa dem. Jesus är huvudet och hans kropp, församlingen, representerar huvudet. Då kan vi inte vara svans samtidigt. Det går inte. Kolosserbrevet 1:18 talar om att han är huvudet för sin kropp, församlingen. Och den lokala församlingen är inte tänkt att vara någon religiös företeelse som accepteras av samhället så länge vi håller oss på mattan. Utan det är en kraftcentral, maktcentrum, som ska ha inflytande. För om vi tänker oss som surdegen, vi kan läsa om den i Lukas 13:21. Det är som när en kvinna blandar in surdeg i 3 mått mjöl så att hela degen blir syrad. Så är Guds rike. Och när vi får vara med som församling i den del där vi befinner oss, så blir det som en surdeg som får syra hela degen, som får syra hela området. Och då kan vi fundera på, är vi en sån församling? Ja, det är väl både ja och nej. Vi kommer aldrig bli perfekta. Det är så att allt detta har vi i Jesus. Vi har det. Vi har kanske inte alltid insett vilken kraft det finns i församlingen. Och det här med att leva i världen, men inte av den, kan göra det svårt. Men om vi tänker att vi får vara en kraftcentral i Brynäs, där Guds kraft får flöda ut till människor runt omkring, så inser vi att vi faktiskt kan ha inflytande på mycket mer än vad vi redan av det vi har. I Efesierbrevet 1:22 står det: allt lade han under hans fötter och honom gav han åt församlingen till att vara huvud över allting.
huvud över allting. Wow. Jesus är alltså inte bara huvud i församlingen, utan genom den lokala församlingen så kan han också vara huvud över samhället runt omkring. För han har byggt församlingen för att utöva auktoritet. Inte vara auktoritär, det är skillnad på det. Det handlar inte om någon diktaturaktigt, utan att utöva auktoritet. Finnas, göra saker för människor. Jesus själv, han ledde ju genom att betjäna människor. Han tvättade fötterna på dem. Han betjänade människor när han mötte dem. Det var hans sätt att leda. Och nu sitter han på faderns högra sida i en position högt över alla andevärldens första väldigheter. Efesierbrevet 1:20-21. Med denna kraft verkar han i Kristus när han uppväckte honom från de döda och satte honom på sin högra sida i himlen. Över alla furstar och väldigheter, makter och herradömen. Ja, över alla namn som kan nämnas, inte bara i denna tidsålder utan också i den kommande. Och vi troende får sitta med Jesus där. Församlingen får vara med Jesus där, över och inte under. I Efesierbrevet 2:6 säger, ja, han har uppväckt oss med honom och satt oss med honom i den himmelska världen, i Kristus Jesus. Vi satta över alla furstar och väldigheter, över allt ont. Och det är det vi behöver på något sätt agera utifrån. Jesus, han bygger en rådande församling. Han satte människan från början till att råda redan i paradiset. Så sa han, råd över fiskarna i havet. Ta hand om allt. Sen vet vi att det gick snett. De valde en annan väg. Valde att gå bort ifrån Gud. Men Jesus kom till jorden för att dö på korset. Och då, när vi sen får ta emot Jesus, så får vi rådandet tillbaka. Det är meningen att vi ska göra skillnad i samhället. Därför att det har Gud gett församlingen till att råda. Till att ta hand om, till att beskydda, till att hjälpa. Lukas 10:19 säger, så jag har gett er makt att trampa på ormar och skorpioner och stå emot fiendens hela välde. Ingenting ska någonsin skada er. Jesus, han bygger en församling som faktiskt kan förändra stadsdelar, städer. Och vi behöver på något sätt få det till oss. Att för Jesus är ingenting omöjligt. Vi behöver helt enkelt fatta vem Jesus är, vad han har gjort för oss och vad han har gett oss. Och då kommer fienden att fly. För då blir det som i Efesierbrevet 3:10, så skulle Guds vishet i sin mångfald nu genom församlingen göras känd för härskan och väldigheten i den himmelska världen. När fienden ser att församlingen reser på sig och vet vem de tror på och vet vilken makt Jesus har gett oss, så flyr fienden. Hur gör vi? Jo, första Timoteusbrevet 3:15. Men om jag dröjer så vet du nu hur allt ska vara ordnat i Guds hushåll. Den levande Gudens församling. Sanningens pelare och grund. En tanke är att församlingen ska vara sanningens pelare och grund. Mitt i den här världen av lögner, förfall, konspirationsteorier. Så har Gud ställt församlingen till att stå upp för sanningen. Vara en stabil pelare för sanningen. Det är inte meningen att vi ska anpassa oss efter världen. Efter dess tänkande eller beteende. Utan vi ska stå raka för sanningen. Och hur gör vi? Ja, vi måste ju känna till sanningen. Vad är sanningen? Ja, Jesus själv sa att jag är vägen, sanningen och livet. Vi måste känna Jesus. Sen sa han, så står det också i Guds ord. Summan av Guds ord är sanning. Vi behöver veta vad det står i Guds ord. Vi behöver veta vad det står i Bibeln. Sen har vi också i Johannes 16:13 någonting som vi har fått. Men när han kommer, sanningens ande, då ska han föra er in i hela sanningen. Till han ska inte tala av sig själv, utan allt det som han hör ska han tala. Och han ska förkunna för er vad som kommer att ske.
Och vi vet att sanningens ande har kommit. Det här sa ju Jesus innan pingstdagen. Men vi vet att på pingstdagen så fick vi sanningens ande. Den heliga ande föll över lärjungarna och över många, många människor. Och idag har vi också tillgång till den heliga ande. Han som är sanningens ande, som kan visa oss sanningen. Vi behöver lyssna in den heliga ande och höra vad han säger. För han kan föra oss in i hela sanningen. Både som enskild troende och som församling. Sen behöver vi underordna oss sanningen. Och det här med underordnande finns ju väldigt mycket. Jag har liksom inte riktigt fattat, tror jag, vad det handlar om. För bibliskt underordnande är frivilligt. Det är utifrån eget beslut då man går in under Guds ordningar. När någon tvingas till lydnad, tvingas till att kuvas och underordna sig, då är det inte bibliskt underordnande, då är det diktatur. Så här talar jag om att det är via fri vilja ska underordna oss Jesus, underordna oss hans ord. Vi ställer oss under Jesu ledning. Och vi kan faktiskt inte underordna oss Jesus samtidigt som vi gör uppror mot Guds ord. Vi kallar det att göra motstånd mot ondskan. Bibeln talar om också att vi ska stå upp för fattiga, för utsatta, för människor vi möter. Vi lever i en mörk värld. Vi behöver stå upp för sanningen. Människors rättigheter att få leva. Människors rättigheter att få leva i fred. Att få ha mat för dagen. Att få komma bort ifrån beroende. Få chansen att leva ifrån mammas mage tills du dör som gammal. Livets okränkbarhet. Vi behöver stå upp för alla de här sakerna. Stå upp för människor som kämpar. Det vi kan se här är att Bibeln faktiskt inte talar om att vi ska slåss för egen sak. Utan vi slåss för andra. Alltså, inte slåss, men ja, ni vet vad jag menar. Vi kämpar för andra. Vi ska älska Gud och vi ska älska vår nästa. Vi älskar varandra. Vi älskar människor utanför den här lokalen. Människor vi möter som inte har lärt känna Jesus än. Och vi behöver vara annorlunda. För hur ska människor utanför hitta Jesus som är annorlunda? Det är vi som liksom ska lysa av Jesus. Det är vi som församling som ska vara sanningens stöttepelare. Som ska vara den som lyser upp för människor. Om det inte finns någon skillnad på oss. Och på de som lever ute i samhället. Om vi tar till oss allt vad samhället säger. Då kommer det inte vara någon skillnad. Och det är ingen idé. Vad ska man komma hit för då? För det står i Romarbrevet 12. Anpassa er inte efter denna världen. Utan ändra ert sätt att tänka så att ert sinne förnyas. Då ska ni förstå vad Gud vill. Vad som är rätt. Vad som gläder honom. Och vad som är fullkomligt. Vi måste våga vara annorlunda. Det kommer att finnas folk som inte tycker om oss. Det kommer att finnas folk som skriver hatkommentarer. Det kommer att finnas, ja. Men Gud har aldrig lovat oss att vi ska få gå genom livet och ingenting ska drabba oss och ingen ska säga något ont om oss. Han har lovat oss att ge all kraft han har till oss och vara med oss i varenda sekund. Det har han lovat. Det finns många lokala församlingar. Vi behöver välsigna varandra. Vi behöver varandra. Jag kan tänka att vi olika församlingar är som sagt var kanske olika delar av kroppen som tar hand om olika saker. I första Korintierbrevet 12 så läser vi i vers 18 och framåt. Men nu har Gud satt lemmarna i kroppen, var och en av dem som han har velat. Om allt sammans vore en lem, vad vore då kroppen? Men nu är lemmarna många och kroppen en. Ögat kan inte säga till handen, jag behöver dig inte. Inte heller huvudet till fötterna, jag behöver er inte. Nej, tvärtom är det av kroppens lemmar som vi anser svagast så mycket nödvändiga. Mer nödvändiga. Och de lemmar i kroppen som vi anser värda mindre heder
klär vi med så mycket större heder. Och de som vi blygs för skyller vi med så mycket större anständighet. Något som de andra inte behöver. Men Gud har fogat samman kroppen och gett den oansenligare lemmen större heder för att det inte ska uppstå splittring i kroppen. Det är det här Gud vill, att vi ska få vara olika lemmar. Precis så som Gud har velat. Och det är det Gud vill visa oss i vår församling, i vår kår. Hur han vill bygga med de här olika lemmarna. De olika sortens, om man nu tar det som legobitarna. Vi ser lite olika ut. En del är långa och gröna, en del är korta och blå. Men ni förstår vad jag menar. Alltså, vi kan se lite olika ut och vi passar in på olika ställen. Och det behöver Gud få visa oss var och en, oss tillsammans, så att vi kan få byggas upp. Efesierbrevet 2:19. Därför är ni inte längre gäster och främlingar, utan medborgare med de heliga och medlemmar i Guds familj. Ni är uppbyggda på apostlarna och profeternas grund, där hörnstenen är Kristus Jesus själv. I honom fogas hela byggnaden samman och växer upp till ett heligt tempel i Herren. Och i honom blir också ni sammanbyggda till en boning åt Gud genom anden. Jag ska också säga någonting. Församlingen, jag tror att Gud har tänkt att han vill använda församlingen. Och ändå här, och då är det ju så här att då går det att tänka, ja, men den där går, församlingen kan inte vara med, den är inte perfekt. Och det finns människor som letar efter perfekta församlingar, och jag vill bara säga att hittar du där, gå inte in, för då kommer den inte vara perfekt längre. Därför att det finns inga perfekta församlingar. Därför att vi är massa olika sorters människor med olika skrot och korn med oss, med olika bagage, skapade på lite olika sätt. Ingen är perfekt. Men ju mer vi drar oss i Jesus, desto mer får vi bli mer lika honom och kanske gnuggas lite mot varandra. Och kanske komma bli mer och mer lik honom i alla fall. För en församling består av människor som inte är färdiga. Vi är frälsta av nåd. Vi är helgade. Och vi blir mer och mer helgade ju mer vi kommer närmare Jesus. Men vi är inte perfekta. Vi gör inte allting rätt alltid. Att våra kårledare innebär ibland att stå ut med människor som inte är färdiga. Som inte gör allt rätt. Att vara medlem och soldat här innebär att man får stå ut med syskon som inte är färdiga och med en kårledare som inte är färdig. Men vi är alla på väg. Vi är alla på väg närmare Jesus tillsammans som en församling. Och jag tror faktiskt att man behöver tillhöra en församling. Jag tror det. Jag tror att det är en styrka och ett beskydd att tillhöra en församling. Det handlar om att gå in under ett beskydd, in under ett ledarskap, in under Jesus. Därför att jag tror att han har satt en makt i församlingen som vi inte har som enskilda kristna. Som enskilda kristna så har vi också makt i Jesu namn och allting. Det har vi ju i den heliga andes kraft. Men det finns liksom något mer när vi står tillsammans som en församling. Det är inte frälsningsavgörande att tillhöra en församling. Men jag tror faktiskt att Gud vill att vi ska vara en del av en gemenskap, en församlingsgemenskap. Jag tror inte det är meningen att troende ska isolera sig. För det som jag vet att jag sagt det tidigare, ett vedträ brinner inte så länge själv. Men när det kommer tillsammans med andra så brinner det mer. Däremot så ska vi tillhöra rätt församling, och det får vi be Gud visa vägen. Gud kan visa vad du och jag ska tillhöra någonstans. Om du lyssnar som till exempel inte är med i någon församling, så fråga Gud. Det är han som har all koll. Det är han som ska leda dig. Inte massa människor som drar i dig hit och dit, utan det är Gud som ska leda. Men man behöver känna sig älskad, man behöver känna sig omhändertagen. Och det är, i församlingen så har vi olika saker att ta tag i. Vi har olika saker som vi kämpar med.
som lemmar. Vi har olika saker som vi har som uppgift. Och i de här tiderna vi lever i nu, när vi inte ens får träffas, så tror jag det är många som har börjat känna att jag saknar gemenskapen i församlingen. Och jag är helt övertygad, det kommer en tid framöver sen då vi får mötas igen. Och kanske är det så att vi verkligen kommer uppskatta den gemenskapen vi har med varandra och med Jesus ännu mer efter den här tiden. Det är min förhoppning. Jesus, han vill bygga sin församling. Han vill göra det på sätt som han vill, och han vill använda dig och mig, och han vill att du ska finnas med i en församlingsgemenskap. Jesus, jag tackar dig för var och en som har lyssnat idag, Herre. Jag vet inte hur var och en tänker om olika saker, Herre, men jag ber, Herre, att du ska tala. Det som jag har sagt idag som är från dig, låt det ha träffat, Herre. Är det något jag har sagt som inte är från dig, Herre, så låt vi bara falla, Herre. Jag ber att var och en, Herre, ska förstå vad vi har fått när vi är tillsammans som församling. Vad du har gett för makt till församlingen. Att vara ett maktcentrum i positiv mening. Kraftcentrum menar jag i positiv mening, Herre. Där kraften från dig får flöda ut genom oss. Och det ber jag för var och en, Herre. Kom med din kraft, kom med din, allt vad du har. Och låt oss se mer i ordet när vi läser Bibeln. Låt oss se mer, Herre, vad du har för oss. Fyll oss med din heliga ande så vi blir ännu mer fyllda av din kraft och allt du har. Du som är sanningens ande. Jag ber om det i Jesu namn. Amen. Det finns ingenting som kan mätas med dig. Helt ojämförbar, vårt levande förundras
I förundran
djup beundran när jag hör ditt namn. Jesus, ditt namn är mäktigt, ande och livets vatten, ett underbart mysterium. Sen jag sjunger och upphöjer kungars kung, för du är allt för mig, det är dig jag beundrar.